Micke möter, Micke Gustafsson bröstar ner och behandlar. Rådås hittar Bangura, bra skarv till Micke Gustafsson på kanten. Klipper tillbaka till Bangura, vi har 1-0 tidigt, mycket snyggt. Tillbaka till Langley, Bangura snor den där. Ska vi se, Bangura rycker förbi Langley. Kommer till skott, och han gör 2-0. Andra målet, Ibrahim Teteh Bangura kan inte vara med och Filip Irvede har skadat sig. Första rapporten har tydligt på att det är allvarligt, en boll där mot Moradian. Blir lite missförstånd, han hos Bangura. Till Moradian som är inte offside, Bangura. Lobbar in 3-0, vi har ett äkta hattrick. Vis till matchens lirare i båda lagarna. Och det har gått till nummer 9 i Strömsberg. Ska vi se Bangura här? Nej, dåligt avslut. Han tar returen. Han tar sin egen retur. Han gör 6-2. Här kommer en ny möjlighet. Teteh Bangura. 2-0! Har ni sett? Oerhört märkligt. Titta. Robin Cederberg gör ju en jättetavla. Han ser inte att Teteh Bangura smyger upp bakom honom. Och han bryter ju helt enkelt passningsbanan och kliver in och avslutar förbi Mattias Aspel. En riktig försvarstavla utav Cederberg. Daniel Gustafsson och Martin Mutumba samspråkar om hur den här hörnan ska gå till. Det blir en lyftning in. Och det är fritt läge och det är 3-0. Och det är succéförvärvet får man säga. Ibrahim Teteh Bangura som skarvar in 3-0. Tänkte många. Tydligen ganska bra, men det är ingen markering inne i straffområdet. Det är Jesper Westerberg som tappar sin spelare. Eller om det är på det sättet att... Det är sådana här presenter så... Nej, men naturligtvis någon typ av man ska ställa upp här och det ser ut som direkt att man vrider lite på mittfältet här. Jag ska återkomma till det. Teteh Bangura skjuter i mål! Oj, vi har sett kanske årets mål i svensk fotboll. Skott, vilket mål! Får ta emot och vända upp alldeles för enkelt. Det är inte pressad överhuvudtaget. Men å andra sidan så är det inte alla gånger man får den där typen av träff ändå. Det är det här som är skillnaden även i den här matchen om man då ser ur IFK Göteborgs perspektiv. De har två projektiler själva i första halvlek. Den går enast. Men sen också ett vakande öga på spelet. En god passning där från Lorentzson in för Kenny Pavey. Och han är ganska stark när han kommer fram i den här situationen. Och då är det 1-1 efter det. Teteh Bangura är på första stolpen. Vilket mål! Kristoffer. Och så sedan sticker han iväg och löper ifrån Kristoffer Andersson. Teteh Bangura gör det som är så viktigt, nämligen tränger sig före Marcus Nilsson. Får axeln framför Marcus Nilsson och därför har en möjlighet att komma först fram till bollen. Och när han väl är där, då missar han inte sån.